då ska jag försöka bestämma x för det här då. Det här kan ju tycka sig lite konstigt ut, men jag börjar här längst in och arbetar mig utåt till dess att jag får ett uttryck som är a dividerat med b upphöjt till någonting. Och det här någonting måste då vara x-et. Så att jag studerar bara vänsterledet här. Och så skriver jag a genom b och så var det roten ur. Och så sen så var det roten ur b genom a där. Och så sen var det roten ur a delat med b så där då. Och roten ur a delat med b, det kan jag skriva som a delat med b upphöjt till 0,5. Och sedan då är det b delat med a, b delat med a. Och så sen roten ur. Och så sen a delat med b roten ur. Sådär. Och a delat med b upphöjt till 0,5. Om jag skriver det här, a genom b upphöjt till 0,5. Det är detsamma som att ta täljaren upphöjt till 0,5. Alltså a upphöjt till 0,5 delat med b upphöjt till 0,5. Så då gör jag det. Jag börjar här nu en bit och skriver det där då. Så det här är alltså då a upphöjt till 0,5 delat med b upphöjt till 0,5. Och så sen ska jag multiplicera med b genom a. Men eftersom att det jag ska ta reda på, det är ju a delat med b upphöjt till x. Och här har jag också a delat med b upphöjt till x. Då är frågan b delat med a. Hur kan jag skriva om det? Och b delat med a, det är faktiskt detsamma som a delat med b upphöjt till minus 1. Så istället för att skriva b delat med a så kan jag skriva a delat med b upphöjt till minus 1. Och så sen är det roten ur det då. Och så sen här står det a genom b. Och så sen var det roten ur det också. Så här då så har jag då a upphöjt till minus 1 delat med b upphöjt till minus 1. Alltså jag skriver det här borta. A upphöjt till minus 1 delat med b upphöjt till minus 1. På samma sätt som det här då vi kan skriva om. Sedan ska jag multiplicera det med a upphöjt till 0,5 delat med b upphöjt till 0,5 sådär. Så sen var det roten ur det. Så var det a delat med b. Och så var det roten ur. Sådär. Och nu kan jag ju ta och multiplicera ihop a upphöjt till minus 1 multiplicerat med a upphöjt till 0,5. Då är det så att då kan jag addera de här exponenterna med varandra. Så minus 1 plus 0,5, det är minus 0,5. Så det här är alltså då a upphöjt till minus 0,5 delat med, och så är det b upphöjt till minus 1 gånger b upphöjt till 0,5. Och då är det då minus 1 plus 0,5. Det blir b upphöjt till minus 0,5. Då har jag gjort den här hopskrivningen. Så blir det roten ur. Och så är det a genom b. Och så sen är det roten ur. Sådär. Okej. Då är det bara att fortsätta. Roten ur, det är detsamma som att upphöja till 0,5. Så jag får här då a upphöjt till minus 0,5 genom b upphöjt till minus 0,5 inom parentes upphöjt till 0,5 istället för att skriva roten ur. Och så är det a genom b. Sådär. Då kan jag använda mig av räknelagar för potenser då. Den exponenten och den. Då multiplicerar jag 0,5 och 0,5 med varandra så får jag 0,25. Så det här är alltså då a upphöjt till minus 0,25 delat med minus 0,5 gånger 0,5. Det är minus 0,25 där också.
Och det här då skulle jag multiplicera med a genom b, sådär. Och så sen skulle jag ta roten ur, så. A delat med b, det är ju detsamma som att säga a upphöjt till 1, b upphöjt till 1. Och då kan jag utföra den här multiplikationen genom att addera exponenterna med varandra. 1 adderat med minus 0,25 är detsamma som att ta 1 minus 0,25 som är 0,75. Så jag får a upphöjt till 0,75 där, dividerat med b upphöjt till 0,75 där. Och så sen är det roten ur. Roten ur är detsamma som att upphöja till 0,5. Så jag får här då a upphöjt till 0,75 genom b upphöjt till 0,75. Sådär, upphöjt till 0,5. Så 0,75 gånger 0,5, alltså hälften av 0,75. Vad är det för någonting? Jo, det är 0,375. Och hur kan jag veta det då? Jo, 0,75, det är detsamma som 3/4. Så det som står här, det är ju då 3/4 som sen då ska multipliceras med 0,5 som är en halv. Och det här då är 3/8. Och 3/8, det är 0,375. Så antingen så kan jag skriva i decimalform, alltså a upphöjt till 0,375 genom b 0,375, så där. Alternativt så skriver jag a upphöjt till 3/8 delat med b upphöjt till 3/8 lika med, och det här kan jag då skriva så här: a genom b 0,375. Eller då om jag har skrivit den här exponenten i bråkform, så blir det ju a genom b är lika med, eller förlåt, a genom b upphöjt till 3/8. Så då har jag ju skrivit om mitt vänsterled så att det ser ut så här. Det här medför ju då att om vi skriver här då att a genom b upphöjt till 0,375 är lika med a genom b upphöjt till x. Det medför ju att x är lika med 0,375. Sådär. Och har skrivit det på den här formen, så har jag ju a genom b upphöjt till 3/8 är lika med a genom b upphöjt till x. Och det betyder ju att x är lika med 3/8. Det där är ju det snyggaste svaret. Sådär. Det här är ju ett svar i decimalform. Det betyder ju samma sak. Det är ju samma svar. Men jag tycker ju att det här är ett vackrare svar, eftersom att det här är skrivet i bråkform än det här som är skrivet i decimalform. Men båda två är ju korrekta här i det här fallet. Så, jag hoppas ni hängde med. Jag ska gå vidare till nästa uppgift.